non fa sperare. Le maschette tu già volti. Ho cazzo altro set dopo una volta. Aspetta pure avanti, set dopo pure. Ehi, San, ehi, San, ehi. Alla lui, Alfa. Oh, Elsa, i best. Ho i best class. Vivi best class, bomba la sera. Vai, clicca. Wow, un inducti. Oh, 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 come andiamo a fare? Ma no. Ehi, io vedo non andare. Oi, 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 oi. Jag kommer ha något under, jag ska sätta något under. Jag är så många valpar kan inte den gå på bakpå. Det går aldrig att balansera om man är mer än en. Nej, man kan inte gå mer än en på den. Så. Äter du mer? Nu ska vi sova, tänkte jag. Du får inte komma upp till mamma. Ska du leka på honom? Är du leken? Jag håller den lite. Åh, kan vi bära den? Ska du leka med honom? Du, hej. Jag ska inte göra så. Nej, du ska inte göra så. Så. Ska du också ha lite gumma? Jaha, ska du med och ha lite här? Det får du.